Hej, jag heter Roger och det här är nya uppdaterade Tesla Model 3. Det här var ju en bra bil innan de uppdaterade den och ja, den har ju inte blivit sämre. Eller, rätt många saker har blivit bättre. Vissa saker är fortfarande och en del saker har faktiskt blivit sämre. Den har ju blivit lite smäckrare och lite argare, den här lilla bilen. Jag tycker att den är snygg. Den här färgen är också väldigt snygg. Sidoprofilen är ju i princip densamma som förut. Här bak har den också fått lite nya lysen och lite ny stil. Och så står det Tesla här istället för bara ett T där bak. Det här är en irriterande sak som fortfarande är dålig. De här satans handtagen som man måste liksom klicka sig in så. Jag som har ganska stora händer är det inte riktigt ett problem för. Men små barn tycker ju här, de måste ju ha två händer. En för klicka där och en för fånga där. Nej, kass. Både frunk och trunk kan man öppna här, vilket är smidigt. Det finns ju inte så mycket bilar idag som har frunk. Eller förvånansvärt många elbilar har inte frunk. Men här finns det gott om plats här. Det är ju trevligt. Det har ju förresten varit lite diskussion i kommentarerna om det där med frunk verkligen är så nödvändigt. Att det blir skitigt och man måste liksom in och pilla och ha sig. Det här framme är ju ofta skitigt. Det är helt korrekt. Men på de bilar där man måste liksom in och pilla här så blir man ju kladdig. På den här så klickar man över knappen där inne eller på mobilen och sen så öppnar den, sen så kan man ju bara toucha sig. Och då är det ju faktiskt otroligt bra att ha någonstans att ha kablarna. Tänk om det hade varit lite mer än en halvkombi det här. Då hade det varit riktigt trevligt. Men det här hålet är faktiskt väldigt stort. Och det är långt in dit. Det finns gott om plats här på sidan. De här facken på sidan som finns på båda sidorna älskar jag verkligen. Och här under så finns det också en rackarns massa plats. Förutom en massa plats där fram och där bak så finns det en massa plats även här på insidan. Den första är de här otroligt härliga liksom, platserna för mobilen som laddar dem trådlöst. Och sen finns det massa utrymme här under. Massa med utrymme. 2 mugghållare och sen så finns det ännu mer utrymme här. På insidan så är det lite annan design. Jag gillar verkligen, det är mysigt och härligt här inne. De här materialen på dörrarna till exempel är väldigt härliga. Den här LED-listen tycker jag verkligen om eller inte om. Det finns en riktig ratt. De här knapparna ska vi prata om sen. Härligt material här och ja, det är allmänt trevligt. En av de sakerna som gör en Tesla lite extra bra är ju att systemet är ju outstanding bra. Det är ju liksom så här det ska fungera. Det här är svinbra och alla andra ska bara göra exakt samma sak. Nu för tiden så finns det ju även en skärm här bak för de som är liksom baksätets passagerare helt enkelt. Och här kan man titta på lite film och man kan spela lite spel och lyssna på lite musik och ja, styra sina säten. Bland annat kan man styra det här. Wink. Jag tycker också att man faktiskt sitter riktigt bra här bak. Det är inte svin mycket plats dit framme och inte överdådigt med plats någonstans. Men det är fullt tillräckligt och numera liksom lite mysigare och härligare. Ljudnivån när man åker den här bilen har blivit mycket lägre. Bland annat för att man har laminerat och gjort de här tjockare. Och det är ju mycket trevligt. När man vill att det ska låta, alltså när man spelar musik, då låter det bara tusan, ska man säga. Det låter som fan helt enkelt. Det är 2 stora högtalare i bakluckan och sen så sitter det en liten mystisk högtalare här, vilket jag tycker är lite roligt. Låter bra gör det i alla fall. En av de stora fördelarna med en Tesla är ju det här, laddningen. Man rycker bara loss den här, trycker på knappen här och stoppar in. Svårare än så ska det faktiskt inte vara. Om du hoppar in i bilen och glömmer stänga laddluckan, då gör du bara det här. Den har ingen växelväljare den här bilen, men det spelar ingen roll. För att när du hoppar in i bilen och så sätter man på säkerhetsbältet, då fattar den att du ska köra fram eller bakåt. Så att håller man ner bromsen så säger den här, tryck på bromsen för att lägga i det. Och sen är det bara att köra iväg. Den fattar att man ska fram eller man ska bakåt. Suveränt. Och
En sak som jag inte gillar med det här, det är vändradien. Man behöver ganska mycket utrymme för att snurra runt den här bilen. Vilket är lite irriterande när man ska parkera och snurra runt på stan. Men om man ska lägga i backen, då är det bara att svepa här. Och det här är fantastiskt. I like it. Det här är mycket bättre än en växelväljare. Tesla har ju tagit bort allting vad spakar heter här. Och det är faktiskt helt okej tycker jag. Alltså det här med att ha blinkers på ratten är ju inte skitbra i alla ögonblick. Så här ser det ju alldeles underbart. Man klickar bara vänster för att blinka vänster. Inga konstigheter. Sen kommer man in i en rondell. Och sen så fortsätter man och sen så ska jag då vänster här. Då klickar jag vänster, inga problem. Men nu när ratten är upp och ner, då är det lite förvirrande. Så man får liksom lära sig att man ska klicka. Nej, jag klickar fel hela jävla tiden. Och det där hade kunnat avhjälps med att Tesla var lite tydligare med vad man, vilket håll man blinkar åt. För om jag blinkar höger nu, då är det en liten ikon här på skärmen som blinkar. Om man bara hade gjort det enklare att man hade haft liksom blinkersljudet i höger högtalare eller i vänster högtalare eller liksom blinkat på skärmen eller någonting visuellt eller ljudmässigt som gjorde att man blev bekräftad på vilket håll man kör åt, så hade jag varit helt nöjd. En annan bra sak är att den här irriterande ljudplingan som är lag med numera om man kör 1 kilometer för fort, vilket man liksom gör av misstag ibland, även jag gör det, då klickar man bara här, så är det borta. Bra gjort Tesla. Model 3 har ju varit en väldigt stötig bil och den här är väl inte liksom amerikansk jänkarmjuk, men den är mycket bättre. Jag tycker att den här är härlig. Jag känner vägen på ett sätt som är mysigt och tillfredsställande. Inte irriterande. Det här är också en av få elbilar där man faktiskt sitter lågt. Eller känslan i alla fall att man sitter lågt. Och det tycker jag är underbart. Det är så få bilar man gör det i nu för tiden. Allt är ju SUV. Och även det som inte är SUV och elbil sitter man högt i. Men här känns det som att man sitter lågt. Det är en låg bil liksom. Styrningen skulle kunna vara lite hårdare. Då hade jag blivit ännu gladare. Men den är pigg och rapp och härlig när man rattar runt den här bilen. Och den är skitsnabb! Det här är ju liksom bara long range-versionen. Alltså inte performance-versionen. Och den här är fruktansvärt snabb. Mycket mer än man behöver. Det är härligt. Något som jag inte gillar med den här bilen är autopiloten. Den är fruktansvärd. Det borde ju vara liksom Teslas trumfkort, men jag gillar verkligen inte den. Dels så har den ingen känsel i ratten, utan du måste hålla på att twista på ratten för att den ska liksom veta om att du tittar på vägen och är med som nu. Nu ska jag vrida lite lätt på ratten för att den ska förstå att jag inte sover eller spelar spel eller något. Dels så är den inte perfekt och så fort man försöker eller justera den bara lite grann så hoppar den ur. Så att om det kommer en bil eller någonting eller att det är litet någonting i vägen som jag bara vill lägga mig lite högre i filen, hoppar den ur. Och så måste jag köra igång den igen. Den är faktiskt kass. Jag gillar verkligen inte autopiloten i den här bilen. På ratten sitter även knappen för vindrutetorkan. Och den är ju lätt att få igång, men man trycker väldigt ofta på den för att regnsensorn i den här bilen är ju ingen regnsensor, utan jag tror att de använder de vanliga kamerorna för att lista ut om det regnar eller inte. Och det gör de inte. De listar inte ut det. En helt torr dag så går vindrutetorkan lite som den känner för. Inte så att det stör, men den går igång då och då, vilket är lite irriterande. Och när det är regn på riktigt så då kör den inte alls eller lite för lite. Och man använder helt enkelt den här ganska mycket. Fungerande regnsensorer har ju funnits som standard i bilar som har kostat i alla fall så här mycket i 10 år. Det är så dåligt Tesla. Dåligt. Det här stör jag lite igen mig på att det finns av
avfrostning på de här, men inte automatiskt. Vilket gör att om man inte är förberedd så ser det ut så här när man ska åka ner i garaget och parkera. Det ska i ärlighetens namn sägas att när man trycker på knappen för avfrostning så går det, det tar kanske 20 sekunder att få dem infria. Så att jättestort problem är det inte. En annan grej med parkeringen är att den inte riktigt har riktiga parkeringssensorer utan använder kamerorna för det. Det funkar sådär. Man får fräcka överblicksvyer så här som visar om omgivningen. Men det är inte så exakt. Men när jag lägger i backen så här så gör inte det så mycket för det finns 3 riktigt bra kameror här. Dels den här vanliga backkameran men också en på varje backspegel som faktiskt har en grym vinkel vilket det gör att det är enklare och liksom backa in i en ficka med de här än vad det är med backspeglarna. Så jag tittar på den övre, har koll på stolpen där och sen så ser jag den stolpen i den där till höger också så att det här känns ju lugnt och fint. Det här är ju liksom inga problem. Älskar verkligen den här vyn. Ja, som ni märker en riktigt bra bil som inte är riktigt perfekt. Men de mesta sakerna är liksom små saker och dessutom saker som de faktiskt kan förändra med mjukvara. Nu väntar vi bara på att de här sakerna också ska komma till Model Y och det verkar inte bli som att det blir i år tyvärr. Men ja, den som väntar på något gott och så vidare.